Idag befinner jag mig i Markaryd på Kontura. Familjen Lundström ska få välja en kamin till sitt hus. Och jag kommer få träffa Peter som jobbar här. Ja, så familjen Lundström letar en kamin. Ja. Och Peter, du kanske har någonting att visa oss. Ja, här står vi ju faktiskt med bland några av våra absolut häftigaste modeller. Detta är ju då en Kontura 31. Och det är en sandsten, ett helt nytt material vi börjat jobba med. Sen så är det marmorhyllor och du kan få en bänk också. Det är en hisslucka på dem som man hissar upp på detta viset och så stänger så. Normalt sett så öppnar man ju luckan utåt. Så det är ju lite utav vår absolut toppkamin. Mm. Ja, den var jättehäftig. Ja, den är häftig faktiskt. Mm. Riktigt häftig. Och den finns ju lite olika varianter också då. Här ser ni den i sandsten som sagt var, med en rak lucka. Mm. Sen om vi tittar på nästa. Här har du då en som heter 41. Och det är en art stone kallas detta. En vit gjuten sten. Helt enkelt. Eller betong kanske man rätta ska säga. Glaset är ju vinkel då. På detta viset. Så man ser elden från två olika håll. Stora ytor. Ja, det är jättefin. Ja. Sen så finns det också då aluminiumvarianter på det här. Okay. Följ med här ska jag visa dig. Mm. Varsågod och sitt. Tack. Här ser du vår mest exklusiva kamin. Kontura 21. Med aluminium i fronten. Och sen så är det en betongavramning. Även här har du luckan då som man kan hissa upp. Dra den rätt uppåt. Så ja. Just det. Jättefin. Ja, den är häftig. Ja, tyckte häftig om den här lilla hyllan också. Ja, där kan man sitta och värma sig. Mm. Ja. Där blir det riktigt varmt och gott. Det känns inte som betong. Nej, det är ju en målad yta då, så man kanske får den känslan. Men det är faktiskt en betongomramning och det gör ju också då att den lagrar värmen på ett bra sätt. Mm. Hur varm blir en sån här, Peter? Den kan faktiskt bli riktigt varm. Vi har en toppeffekt på den på 12 kilowatt, så det värmer ju på riktigt ordentligt. Mm. Till skillnad från de andra som värmer? Ungefär 7 ligger de på de mindre och sen så 9 mellanstora ungefär. En fördel med våra kaminer är ju faktiskt att du kan elda dem både på låg och hög effekt. Okej. Okay. Mm. Så det är top of the line det här faktiskt. Mm. Det är det. Jag tror att familjen Lundström skulle tycka om den här. Den är inte alls tokig faktiskt. Och vill man ha det lilla extra så då hade jag valt en sån kamin. Ja. Mm.